Antag att följande händer. Riksdagen behöver en person som ska sitta i receptionen. Man annonserar i några olika tidningar. Efter att ansökningstiden gått ut är Sokrates och Bengt de enda som sökt jobbet. Problemet är att de har exakt lika bra meriter. För att skilja dem åt får de 6 frågor att besvara. Sokrates svarar på följande sätt. Riksdagens ordförande kallas talman. Riksdagen väljer statsministern. Statsministern utser de andra ministrarna. Så säger han några saker som inte är riktigt rätt. Varje parti har ett departement. Riksdagsutskotten lyder under regeringen. Och departementen lyder under respektive parti. Bengt svarar likadant på de första frågorna. På fråga 4 är Bengt tveksam om vad ett departement är. Så han undviker därför att svara. På 5:e frågan svarar han, riksdagsutskottet lyder under regeringen, vilket inte är riktigt sant. Och på 6:e frågan är han också tveksam om vad departementen lyder under och undviker därför att svara. Vem bör få jobbet och varför? Sokrates och Bengt har ju båda 3 rätt. Men Sokrates har 3 fel, medan Bengt bara har 1 fel. Det slutar riksdagen bestämt sig. Det är Bengt som får jobbet och det är på grund av sin klokskap. Tanken är att det är bättre att vara tveksam när man inte riktigt vet än att alltid försöka chansa på att ha rätt. Hur premierar man elevers klokskap? Det vanliga är väl att när elever svarar på provfrågor så skriver man och chansar ibland. Dåliga saker kan det bli, men ibland kan det kanske bli bra. Jag har ett förslag till hur det här ska gå till. Genom att sätta 1 minuspoäng för varje felsvar, 2 pluspoäng för varje rätt svar, men varken plus eller minus för uteblivet svar. Så kan man premiera elevers klokskap. Hur ska det här gå till? Jo, genom att omvandla provfrågor till påståenden. Frågorna till Sokrates och Bengt skulle istället ha kunnat bli de här påståendena. 1. Riksdagens ordförande kallas talman. Alltså inte, vad kallas riksdagens ordförande? 2. Riksdagen väljer statsminister. 3. Statsministern utser de andra ministrarna. 4. Varje parti har ett departement. 5. Riksdagsutskotten lyder under regeringen. Och 6. Departementen lyder under respektive parti. Sokrates hade kunnat få ett påståendeförhör med minuspoäng. Och eftersom Sokrates trodde att alla de här påståendena var sanna så hade han i så fall kryssat i alla som sanna. När man sedan räknar ihop provpoängen så får han ju 2 poäng för varje rätt svar men han får minus 1 för varje felsvar. Han får alltså totalt 3 poäng. Bengt han hade en delvis annan inställning till det här. På de första 3 påståendena så svarar han ju riktigt. Men på det 4:e påståendet och på det 6:e påståendet så hade han inte fyllt i någonting. Eftersom han var tveksam till vad ett departement är. Men för 5:e påståendet så trodde han fel. Han får alltså 2 poäng för varje rätt svar. Och 1 minuspoäng för det enda felaktiga svar som han gav. Hans provpoäng blir alltså 5. Vad är det då för fördelar och nackdelar med det här? Jo, det skapas en bättre förståelse för vad kunskap är. Läraren rättar en klassuppsättning på mindre än en halvtimme. Det går att i efterhand använda elevernas resultat som underlag för en kritisk gruppdiskussion. Och nya prov är enkla att konstruera. Men vilka nackdelar är det då? En sådan är att provresultatet inte går att betygsätta, vilket är en fördel eftersom kunskapskraven inte ska användas som mål för undervisningen, plus att de är alltför vaga för utvärderingar. Följande dokument finns på min hemsida under rubriken Tips till läraren, film 081.